när det är så här. Det är rätt okej faktiskt. Men ja, exakt. Nej, det tycker jag inte. Inte än. Det är klart att det kommer bli. Det blir väldigt speciellt när vi laddar för en stor match här. Och sen så efter det så ska vi gå och spela en träningsmatch. Det, däremellan kommer nog kännas lite märkligt. Det är svårt att mena det. Det kommer vara en enorm energi vi gör av med på lördag. Och sen så är det träningsmatch efter det och alla vet att det inte är samma sak. Och sen vet vi att de flesta av oss har otroligt viktiga matcher i sluttampen i ligan här på lördag. Det är klart att den onsdagsmatchen kommer kännas lite märklig. Men nu är det så som jag. Då gör vi det absolut bästa vi kan. Och så där. Sen när han väl blåser igång, då är det ju full fart. Men det är klart det kommer kännas lite märkligt där måndag tisdag. Så. Hur reagerade du när du fick reda på Serbien-matchen? För det kommer ganska sent. Ja, det är inte jag som bestämmer. Så det är väl så. Jag förstår deras resonemang också. Det är klart att de vill utnyttja möjligheten att spela matcher. Det är klart, hade jag varit tränare eller i förbundet så hade jag också gjort det. Det är en självklarhet liksom. Så att, och för oss spelare tror jag det är okej också. Det är bara att det blir lite mer när det kommer efter en tävlingsmatch. Liksom. Framförallt en sån stor match som det är nu. Det kommer ju vara oerhört mycket press och mycket energi som kommer gå åt det. Men, ja, så är det. Det är så. Det är bara att äta och sova, så kör vi igen. Det blir inte mycket press på den matchen nu. Nej, exakt. Det kan mycket väl bli så. Nej, det är klart. Det blir lite annorlunda. Det är svårt. Så här. Det är en enorm press. Och sen så kommer nästan ingenting efter det. Det kan bli lite tomt. Men på andra sidan, man får ju se det som lite träning också. Det är där har namnet träningsmatch, antar jag.